All right. Idag ska vi bygga isfiskevispor till ismete efter gädda. Och vi ska visa er de bästa trixen. Vi har de fetaste vipporna. Vi ska lära er få bättre gäddor, större gäddor, snyggare flickvänner. Tune in. Vigge från Dirty South Hookers. Vi har precis börjat snöa in och fastna på ismetet. Och vi har provat lite olika ismetevippor själva. Vi har köpt till exempel de här angeldonen som har någon liten... Vi tänkte först att vi skulle beställa 10 stycken sådana. Vi skulle måda dem och göra egna vippor som vi kunde använda till ismetet. Men vi tyckte att de flexade för mycket. Och de syntes inte på långt håll. Och sen har vi hängt lite med motormarin för att se hur deras vippor funkar. Och vi har trixat lite och labbat och tänkte göra egna nu. Och vi ska visa er hur. Så, vad behöver man? Jo, man behöver rensband som är själva stommen till vippan. Och vi kör det från Biltema. Nu har jag redan gjort några stycken, så detta är den stumpen som är kvar. 5 mm. Ska vara helt ärlig så hade jag gärna fått ta emot lite tips om det är någon som har någon ännu bättre som har lite mer spänst i sig. Men jag tror de här kommer funka bra ändå. Vi testar. Ska vi se. Jag klipper den på 60 cm. Sen... Jag tar hellre den lite för lång i början än för kort, för sen kan man alltid klippa den efter. För beroende på tyngden på vipporna sen så vill man ändå att det ska bli det optimala schwang. Schwang, schwang. Dang, dang, bang. Vad har vi en sån gjort? Vi behöver längst fram i toppen också så behöver man en liten, att det kläms åt liksom. Bara en till bit av denna och jag tyckte att ungefär... 6 cm någonting blir lagom. Klipp på en sån. Och sen ska vi sätta krympslang på de här. Men tanken är då att du har krympslang i toppen. Sen har du ytterligare en krympslang över båda som trycker åt ordentligt så att de sitter ihop. Och däremellan fäster du din lina som sen när du får fäll sticker iväg. Vippan flyger upp och det är då det händer. Så, vi börjar med krympslang på den lilla. Och då kör vi med krympslang från Biltema också faktiskt, 4 mm. Vi kör krympslangen, klipper den lika lång. Liten bit längre för vi vill skydda toppen så att krympslangen går över toppen på denna, för då skadas inte linan liksom om att den ligger och skaver mot och går av. Så, ta bort den. Ska visa mina bästa tricks. Kolla. Lite stearinljus. Egentligen har nog varit bättre med en värmepistol. Slipper man sotet och sen får helt svarta fingrar. Men jag är hemma hos Chris, jag bara klättrar av där under på soffan så det är lugnt. Nähä, går det bra Chris? Jag kan äta min. Så, då har vi själva den toppen och sen har vi vår huvudgrej till vippan och den tar vi en lika lång, ska vi se. Där har vi en sån. Har vi samma sak och viktigt där då också att den går över lite toppen så. Fridfullt.
Då har vi den biten klar, vi har den biten klar och nu ska vi sätta ihop dem. Den går utanpå och nu ska denna här in under där också. Jag vill ha denna rätt så långt ut för att det är detta här som klämmer ihop dem. Och blir det sladdrigt här framme så fastnar liksom inte linan, så det är viktigt att det blir bra tryck. Så ska vi se. Så repar jag crispboard lite också. Där har vi den bra. Så. Kan man flexa lite så de ligger tight. Så, och så värmer vi den sista där. Så, då är vi toppen färdig. Då kan jag... Jag brukar inte ha flätlinor när vi fiskar i smeten, men då lägger man dem i en loop. Så. Så. Så spänner man upp den så. Sen kommer hugget. Toppen är färdig och nu går vi över till bollarna. Och jag har sett andra använda pingisbollar, så det tänkte vi att vi kör också. Och vi var runt i alla butiker och letar pingisbollar, för grejen var att vi ville ha... egentligen det finns en större storlek av pingisbollar som är för nybörjare. Och det var de vi ville ha tag på, men vi var överallt, hittade inte dem. Så vi sa att skitsamma, vi kör på de här små pingisbollarna, vanlig storlek. Och så målar vi dem orangea. Och då använder man en lite fluorescerande orange färg så att det syns bra på håll. Men vi var lite irriterade att vi inte hittade de stora ändå. Och då av en händelse så sprang vi på Biltema, så hittade vi då en sån här påse med leksaksbollar för kids. Och där fanns faktiskt orange. Och de känns lätta. Så att vi tänkte vi testa. Vi är färdiga med toppen. Vi ska sätta på bollarna. Och vi har den här från Biltema. Vi börjar med den längst upp. Och sen kör vi pingisbollen under. Och då har vi målat en pingisboll med den här färgen. Och för att få igenom de här sjukt smidigt så eldar man lite på botten av vippan. Man kan göra detta i vilken ordning man vill. Du kan ta... såklart toppen försätter på bollarna och sen så gör du krympslangen och det. Upp till vad ni känner för. Men är det någon som har testat de här får ni gärna berätta hur det funkade. Och har ni några ännu bättre tips förutom de här stora pingisbollarna som är omöjliga att hitta någonstans. Får ni gärna tipsa om vad man kan ha för bollar istället. Som sagt, vi vill gärna, är det någon som har bättre tips på själva... rensbanden eller på bollar så vill vi veta. Och nu när den är glödhet så märker man kameramannen. Ja. Och så breda. Så, nu tror jag att den är tillräckligt varm och då är det bara att glida igenom den exakt i mitten. Perfect vision. Sen tar vi pingisbollen. Värmer lite till. Så. Och så trär vi på den också. Så. Så skjuter vi den hela vägen upp. Så. Tjusigt. Och det vi behöver göra nu är att vi låser den från botten. Så vi sätter en liten bit krympslang där också. Så att de inte kan glida omkring. Behövs inte så mycket, bara en liten stump, centimeter eller två. Så tar vi upp den. Så, tycker jag vi är färdiga med själva VIP-funktionen. Och som sagt då, om du... Man kan ju modda lite med längden på vippan här då, så att den...
Så är den helt för lång, så är den lite trött. Spänner man upp den lite så får vi lite mer swing. Så man får hitta lite balans här då. Men det gör vi sist av allt. Vi går över till stödet. Jag har sett många använder de här klämmorna. Och det tänkte vi ha i spöbutten istället. Så att man inte fryser spö. Spöet fryser fast i isen liksom, när det är minusgrader. Men där framme vill jag gärna hellre bara luta spöet mot. Så vi tar en sån här och en spik får sticka ut. Och så lutar man spöet. Och då kan man bara gå direkt och göra mothugget. Så behöver man inte klämma loss någonting. Och det tar för mycket tid. Och plus de här klämmorna är lite rangliga också tycker jag. När man ska ställa i ordning dem. Och vi har ett litet secret tricks här också. För att vad vi tycker när du sitter liksom för långt bort. Sitter och snackar lite, käkar lite god mat. Så hör man inte de här. Jo, vi tänkte dessutom använda oss av en sån här knall. Från VM-mekanismen. Och det man gör då. Det är att man spänner upp den här uppe. På denna. Så. Och när vippan slår över den. Så laddar den. Ett knallskott. Ungefär samma som man har till startpistoler. Och den missar man inte när du sitter och väntar på fäll. Så vi tänkte visa hur man får på den också. Vi börjar med det. Häng med. Right. Vi fortsätter med själva ställen till vipporna. Och då kör vi 45x45 skulle jag misstänka. Ja. 40x40 regel. 45x45 jag vet inte. Och vi kör med vinkeljärn i botten så står de lite stadigt på isen så bör man tala på som angeldonen och yxa i isen och bygga upp med snön och sånt utan då står de stabilt. Bra. Och ett tips. När ni sågar de här, jag och Chris sågade för hand för att Ruben tvingade oss att vi... Jag måste avbryta där, men du sågade. Tack för oss. Jag och Chris turades om att såga. Och grejen var att jag och Chris var inne på, när vi köpte de här så tänkte vi att ja, men vi betalar för att såga upp de här så blir det exakta snitt. Det hade varit ett bra tips. Men Ruben, han bara sa, hör han inte med, såg han inte själv. Så jag och Chris fick gå... Och såg jag helt själv. Och då blev det lite snett tyvärr. Så det hade... Ett tips är att lyssna inte på Ruben. Gå in, såga perfekta snitt så slipper det bli lite snett sådär. Så de står stabilt och rakt. Vi fortsätter med resten av de här. Vi vill ha en på varje sida. Så att de står riktigt stabilt. Så speedar vi upp detta så kommer vi tillbaka snart. Yes, då har vi står denna står sjukt stabilt. Jag tror inte någonting står så här stabilt någonsin, någonstans. Jag tror man kan... Det kommer inte. Jo, så jag börjar med det lättaste. Vi sätter en skruv på sidan som man lutar spöet på. Och tyvärr så fick vi inte rätt skruv med oss. Så det hade varit bättre om den inte var gängad hela vägen ut. Och då sätter jag bara en liten bit krympslang ut hit. Så skyddar det spöet lite grann. Ja, vi skruvar i denna. Så, fint. Tjusigt. Fan vad snyggt det blev. Stolt över mig själv. Här lägger man spöet. Vippan ska ju då monteras. Så. Och så böjer man fram den då så. Och så står spöet här lutat. Bam. Nu ska vi försöka hitta den ultimata swing.
Det kan vi göra efter vi har börjat lägga i skruvarna för den. Jag tycker detta var rätt snyggt, va? Ja, vi kör på det. Och nu ska denna spänna fast vippan. Jag kommer behöva kapa nu vippan liksom. Nu när jag måttat ut hur lång jag vill ha den så får jag kapa den, för att det hålet här måste vara fritt. Så att jag får kapa vippan innan hålet. Så vi måttar. Så. Kapar den där. Så. Det man ska göra nu. De här vipporna då, VM-mekanismen från Maiko Fishing. De kommer med en liten instruktionsbok, så där står hur man ska montera så att det blir rätt. Men du markerar ut vad det här hålet är. Det är ett hål här som den kommer slå på. Och jag ska borra ett genomgående hål i stativet. Så jag har märkt ut var den hamnar. Nu misstänker jag att Chris är jävligt orolig att jag ska borra hans bord. Och det tänker jag göra. Häng med. Då är det gjort. Vi har borrat hål. Och anledningen, antar jag, varför man borrar hål rätt igenom. Jo, för att det här, de här knallskotten, de laddar du ju. Och by the way, vi ska prova och visa er hur det låter i Chris lägenhet. Nej, det ska inte. Så man den vilar så här. Och den fastnar i den här anhållaren. Och sen ska man se till att när man monterar denna att man har knallen i, så man ser att den verkligen centrerar över hålet. Och sen skruvar man fast. Så. Och när den sen smäller, då blir det ett jävla tryck liksom. Så att det är hål på baksidan så att det skjuter ut lite energi där. Sen om man vill, en rolig grej, så kan man stoppa en massa kul saker där så bara puff, flyger det iväg. Så, om man med de här vipporna, oh shit, det var nära den smällde du. Med de här vipporna så följer med skruvar också till den här knallmekanismen. Och då skruvar man i tre stycken, för den fjärde är lite större. För den... Lägger du det inte i mitt, så lägger inte jag mig i ditt. Så skruvar man fast med tre stycken och den fjärde skruven är lite större, för den ska hålla den här fjädermekanismen på plats. Så den behöver väl lite mer kraft, antar jag. Jag återkommer snart när jag har fått fast dem här. Och de här radbanden, de kommer i en snurra, så att de är automatiskt lite mer böjda åt ett håll. Så jag vill ju att då vill jag att den böjer sig tillbaka åt andra hållet, så den har lite mer spänst när den ska slå. Så sätter vi vippan på plats. Och den kan man ju dra ut och sätta i sen igen. Men jag vill prova. Så. Nu skulle jag vilja påstå att denna är i princip klar. Sätter vi på en liten bjällra. Låtsas vi att vi har en liten gädda här nere. Så. Så böjer vi ner. Så gör man, viker man den en liten loop. Trär in den. Sitter skitbra. Så. Och så laddar vi denna. Så. Och. Så är den här knallskottet. Och när gäddan hugger. Så kommer du hör både med bjällran och knallen kommer. Så när du får fisk så slår den mot knallen.
Det var det. Blir skitbra tycker jag. Och jag har sett, och det är kanske någonting vi kommer att prova sen, jag vet inte, men vi köpte bara orange färg. Vill man grunda med vit så blir det lite snyggare kanske. Man skulle kunna låta den vara orange, sätta den svart, så har man lite olika färger beroende på, så blir det olika kontraster beroende på bakgrunden som man verkligen ser. Så med denna kombinationen tror jag inte att man ska kunna missa ett fäll i alla fall. Stor boll, mindre boll, kanske en annan färg. Vi har bjäller och vi har det bästa av allt. Ammunition. Jag kan inte bärga mig själv för att få komma ut och isfiska, men nu har det varit minusgrader i flera veckor och vi har kunnat isfiska, men nu har mildare väder kommit. Så vi får se om det blir något mer i år. Annars så får vi vänta till nästa år med att prova detta. Nu har vi i alla fall gjort 12 vippor. 12 ställ. Vi ska bara skruva på de här också. 12 spön. Riggat pulkorna. Ja, vi är redo. Vi är redo för att det ska bli kallt igen, så får vi se. Tack för att ni har tittat. Prenumerera gärna på vår kanal. Likea om ni vill se fler sådana här tips och tricks. Stay tuned för mer roliga videos. Vi kommer med mycket framöver. Vi har filmat massvis med material, men det är jag och Chris som är flaskhalsarna i editeringen. Men vi ska se till att det kommer ett stadigt flöde av nytt material. Ses på isen där ute. Ta hand om er. Glöm inte isdobbarna. Mycket viktigt med säkerheten. Safety first. Och vi kommer skriva ner i description lite mer detaljer på de här prylarna ifall det var någonting ni missade eller Chris missade fokus och ni inte kunde se vad det var. Leo glömde trycka på rec så det inte blev någon video. Who knows? Tack så mycket. Ses där ute. Riktigt skönt.